Thåström sjunger med hela hjärtat. Uppsala. Det går en varm rad, trad genom Thåströms tre senaste album. Den morgonen, centralmassivet och fyra manader gamla, dom som skiner tar, alla avstamp I innerliga vardags traktelser. Thåströms blick på omvärlden har, I fyra arsenden varit unikt, omskakan men de intima livskildring arna, har träffat har där för varje album. Ovsit om han sjunger om att brida, upp och langa efter någon ny, hora gran arnas brevider genom, vagarna eller fastna light för lang fram för lapparna på kilskapsturen. Forventningarna på her orden kommer att landa live in frias riden I inland isbergen. Sju ansninger far man sjunger han, bauer signer på nana, och skriker spontan at I mikrofonen. Ah! Han går ofta sag or na kanslana blor för stora. Det rat och nara och desperation in kans padaglig. Sensbreket intensivt och snud på frenetiskt. Thåström rör sig hastigt fram och tillbaka över scenen och gestikulerar vilt med armarna I luften. Men av en I de lugnare stunderna kans han lika oftigand. Varje gang han forbanna sig själv over den forlerade karlekan I fanfanfan kans uppgiven hudden starkare. Vid slutet av laden star han med hela sin ting på stativet, som för att orka som livärdest det Thåströms mest imponerande egenskap, han sluter aldrig att sjunga sitt allra yttersta. Innan kansla eller stavels farga forlerad. I kaval kans det kansk extra padaglagt under imperiets kriget med mig själv, som forstark still publicans allsang och jubel. Slutet av som amastarna, malat himmelen I sin turnaget utöver det vanliga. Thåströms skriker gang på gang at I effect och sjunger sa att han nästan faller ner på nå. Det går napt att se honom från lokalens bakre rader. Musikerna som går honom salskap för dubbla inlevelsen. Det uppgivna instrumentala partiet, I slicker I mig det sista, skapar jubel helt på egen hand. Likasa uppbyggnaden I innan sjunger blues som Jeffrey Lee Pierce. Underladen 6 minuter or sig Thåström som en vervelvind. I hans tradgardgar, det var vagar fram, vrala han och vever stativet omkring sig, och en gar till himmelen, och en gar rakt nor. Innan sjunger om sorgen som joakim Thåström.